frisyren måste vi... Det är ju bra det. Nej, det är inte bra. Den är... Ska bli bättre. Vad blir då? 62-01-12, 71-53, Gunde Anders Svan från Skamhed. Nu är du inskriven, nu kan du börja. VM i Seefeld 1985. Det är tre milens morgon. Svan, Wassberg och de andra slafsar och laddar. 6:30 i morse, frukost. Honung, vitt och grovt bröd, sill och leverpastej, skinka, mjölk, juice och kaffe. Men det bästa kommer sist. Havregrynsgröt med surost. Ja, det är bra, Thomas! Du ledde där borta, det är fint. Det var tiden då man undrade, ska det bli Wassberg eller Svan? Den nya tiden är här. Åkarna har börjat skata. Men ännu finns det ingen uppdelning i klassisk stil och fristil. Svan behärskar det nya. Han kan konsten att sparka sig fram. Gunde Svan kommer att ta ledningen i trebilen. Han kommer att göra det med marginaler. Oerhört fort på slutet. Klockan stannar då på... Där, 1.18.24,1. Och det är dubbelt svenskt i trebilen just nu. Svan vinner. Wassberg hamnar utanför pallen. Skatingen gör att kroppen blir trött på ett annat sätt än tidigare. Ja, det här ser onekligen ganska skönt ut. Det är skönt. Musklerna var det stenhårda nu. Man får försöka... För undan dragprodukten som Sabi säger. Så man blir fräsch så fort som möjligt igen. Det kräver mer och mer det där nya skridskotekniken du talar om. Det kräver mer styrka. Alltså, teknikåkarna har inte så mycket att hämta nu. Det gäller att vara stark. Mm. Och det är Gunde, det är hans fördel. Är det nya muskler som tar lite stryk och blir ansträngda i med skridskåkningen? Ja, det är det. Man har fått börja träna på ett annat sätt också. Men jag hoppas på det blir någonting gjort av det här nu. För det här kommer jag... Det blir en fruktansvärt utveckling på det här om det får fortsätta. Femmilen, det blir en uppvisning av Gunde Svan. Han är snart i fatten magsjuk Thomas Wassberg. Det går inte rätt upp i himlen kanske, men det här är ändå en lång kraftig uppförsbacke. Det ser ju ändå så förunderligt lätt ut. Och tänk att åka 5 mil på 2:10. Gunde Svan, världsmästare från Sverige. Han är i mål. Alldeles strax. Där ska han vara i mål och klockan stannar på 2:10:49. Två guld, ett brons och en femteplats. Fantastiskt. Ja, det får jag fruktansvärt nöjd med. Det går inte att bli bättre till. Så nu ska du gå hem och göra det fint till ytterligare en prisceremoni? Ja, det blir nog inte så mycket tid över till att göra sig fin, men nu ska det dit i alla fall. Ja, det måste vara ganska skön känsla att kliva upp på pallen igen. Ja, helt underbart. Det är det finaste en idrottsman får vara med om, tror jag. Det går inte att beskriva. Det måste upplevas.